första kyss på ett tag. Under ett täcke av månljus, om du bara kommer tillbaks. Leva livet under ett täcke av månljus, om du bara kommer tillbaks. Sandhamn, Söderhamn. Tja allihopa. Jag har tendens att blanda ihop ett ställe som heter Söderhamn med Sandhamn. Det är så att en nära vän till mig ringde mig nyligen. Han är manager för en artist som heter William Strid. Han som var med på Idol här nere. Nu har jag inte riktigt koll på Idol, men ja, de som tittar på Idol, ni vet. Hur som helst. Så han sa till mig, följ med mig till Söderhamn. Jag tänkte, Sandhamn. Vad trevligt. Och då åker vi dit och vi vill ha en film på när William Strid uppträder. Och få någon slags liksom, vibe som han kan använda sen på sociala medier, Facebook, Instagram och så vidare och så vidare. Jag tänkte Sandhamn och jag tänkte så här, perfekt. Jag håller på med musikvideoprojektet. Det här är ett bra tillfälle att bara liksom mingla vidare med artister. Få liksom det här artisteriet i mitt blod så jag kan liksom leverera något schysst när jag väl sen sätter ihop något med Pontus karaktärer och vi gör den här musikvideon. Det visar sig att det är inte Sandhamn, det är Söderhamn. Jag har aldrig hört talas om det här stället och vi åker dit. Tur nog så är jag omringad av otroligt sköna människor. William Strid, asskön människa. Stoffe som är min polare, managern, asskön människa. Och gänget som kom därefter var bara liksom, ja, det var underbart. En bra kväll, en bra konsert och liksom mycket som hände liksom, under resans gång. Det regnade hela den dagen. Otroligt mycket regn. Jag vet inte hur det kunde pågå så länge. Det hade varit så fint de här dagarna innan. Ja, hur som helst. Här kommer en liten vlogg om den resan och en tanke som slog mig när jag höll på att filma är att man skulle kunna ha gjort det här som någon slags musikvideo, typ som att man använder en av William Strids låtar, för att det blir jättekonstigt om jag bara spelar in någonting nu här och så använder någon helt annan låt. Det skulle naturligtvis vara att jag använder Williams låt liksom, och då blir det blir liksom nästa steg, ja, men man kan göra det här som en musikvideo. Så jag vet inte om jag lyckades med det riktigt, men hur som helst, här kommer den. Här är vlogg/musikvideoaktigt, liksom dagen, vad som hände, njut. Vem är det som kommer här? Tja Ville, hur är läget med dig? Jo, det är bra. Är du redo för idag? Ja. Var är vi på väg? På väg till Söderhamn, till Skolsau. Men det är din hemstad som jag heter. Stämmer bra. Ska du se dina gamla kompisar? Ja, det är roligt. Ska vi röja idag? Ja, vi ska rösa. Rösa järn. Då kör vi. Ja. Yes. Vilka har du med dig idag? Jag har med mig Christian. Jag spelar gitarr. Lite lik. Linus. Jag fotar lite och vara med. Manager. Manager, wow. Snorvård. Roddare. Sen har vi Isar bakom kameran. Tack. Hur känns det? Vad ska vi göra nu? Vi ska genrepa, va? Ja, jag ska träffa tidningen först. Just det. Sen ska vi repa. Okej, men kör igång tracksen. Så kollar vi. Hon bara kommer tillbaks. Skulle vi leva för fullt igen. Som vår första kyss på ett tag. Du ska hinna klippa dig också, för hans bästa frisörsalong. Barbershop, ja. Barbershop. Yeah. Vad heter de? Barbershop. Shout out till Barbershop här på Söderhamn. Vad är din favoritstil? Fade out på sidorna, mm-hmm. Sommar lite kort.
kort upp på så lite schyssta linjer runt om. Schysst. Det blir bra. Tack så jättemycket. Kommer du att hålla ikväll? Ja. Hur var det? Ses sen då. Okej, nu är vi på väg upp på till Oskarsborg. Var ligger det någonstans? Det ligger alltså här uppe. Holy shit, det är ända upp till det där tornet. Men det ligger en vit, det ligger en ganska så här vit borg där. Ja. Vi kommer se den snart under trädet. Men dit ska vi. Ja, då kör vi dit. Men är inte det sjukt många trappsteg? Det är ganska många trappsteg. Men vi är vältränade hela högen. Du också, Issa. Ja, tack, tack.